Hejsan! Idag tänkte jag göra en art journal-sida. Och jag tänkte använda mig av april månads moodboard, färgtema, som vi har på Skaparlusten. Och det är i lila toner med ett stänk av turkos. Och skissen jag tänkte använda mig av är ett ansikte. Så om man väljer stämplar, det är från La Blanche, från Prima. Och här är ett ansikte som man kan stämpla hur man vill. Lite stort till min sida kanske, men jag tänkte man behöver inte ha hela. Jag kan ha halva bara. Så jag tror nu jag använder den. Sen har jag modeling paste och sen har jag lite gelatos. Jag tänkte jag skulle börja med det. Och sen har jag plockat fram lila toner i spray och i akrylfärg. Så får vi se vad jag använder. Då börjar jag. Thank you.
Thank you.